Välkomna till Svenska kyrkan och se människan scenen. Vi möts kring ett samtal mellan Kristina Kapelin och Stefan Eklund. Tack så mycket. Franciscus, påven, har snabbt etablerat sig som en förnyare av påverollen. Hans enkla livsstil och hans till synes liberala hållning i för katolska kyrkan kontroversiella frågor har tagits emot som en öppen famn av, ja, kanske inte av alla, men av väldigt, väldigt många. Men vem är han och vad vill han egentligen? Detta ska jag prata om med Kristina Kapelin. Välkommen Kristina. Tack så mycket. Tack. Som har skrivit den här boken, Påven som kom ner till jorden och som är alldeles ny. Vi börjar med varför. Varför en bok om påven, Kristina? Vad är historien bakom det? Ja, egentligen så beror det rätt mycket på en person som sitter här i salongen som heter Carlos Luna. En argentinsk man som kom till Sverige som politisk flykting på 70-talet. Och som skrev till påven när han läste i tidningen om en landsman som hade legat död i sin lägenhet i 2 år. Detta i Bagarmossen utanför Stockholm, innan någon hade hittat honom. Och den här fruktansvärda historien om mänsklig ensamhet grep honom så att han först kontaktade sitt lands regering, alltså den dåvarande presidenten Kristina Kirchner och de som arbetar med mänskliga rättigheter där och bad dem att la fram att människor som har kämpat med livet som insats för sitt land ska inte behöva ligga och dö på det viset och ska få hjälp och erkännande. Och han fick inget svar. Och veckorna gick och det kom inga svar. Och då tänker Carlos, jag kontaktar påve Franciscus som ju också är argentinare. Ja. Och det gjorde han, mejledes, och det tog en natt och så fick han svar. Och sen började de här 2 männen som var en på sitt sätt kan man säga är rebeller i sina respektive världar. De hade helt enkelt en regelbunden mejlväxling. Och efter en tid så skickade Carlos ett mejl till mig. Som han visste, vi kände inte varandra, men han visste ju att jag arbetade som journalist i Rom. Och berättade att han skulle träffa påven tillsammans med sin bror Rodolfo som tyvärr inte är med oss mer. Så vi åkte dit, eller rättare sagt Carlos kom till Rom. Och med Carlos hjälp fick jag alltså vara flugan på vägen kan man säga. I ett möte där en så framträdande och stor världsledare som ju Franciscus är sig själv. Mm. För det var ju inte en presskonferens. Nej. Så det var ingenting som var officiellt. Det var en privat audiens helt enkelt. Och hur var mötet för dig? Vad hade du för förväntningar och hur blev det? Ja, jag hade ju redan uppmärksammat på Franciscus. Det kunde man liksom inte undvika. Arbetar man som journalist i Rom, då har man 2 världar att hålla koll på. Så att säga. Den ena är det galna, underbara Italien. Och det andra är Vatikanen. Och där hade ju också hänt väldigt mycket på senare år. Och när Franciscus valdes så ställde han ju på något sätt till med... Ja, vad ska jag säga? Han på något sätt knuffade... ner. Han välte om kull på påvetronen skulle jag vilja säga. Omedelbart med sitt väldigt, väldigt naturliga sätt att närma sig människorna och med missionen att verkligen gå ut till människorna. Han valdes ju faktiskt också därför att han sa att kyrkan måste ut till människorna. Vi måste släppa ut Jesus ur kyrkan. Det är inte Jesus som står och knackar på kyrkdörren och vill komma in, sa han inför på övervalet till kardinalerna. Det är vi som har låst in Jesus i kyrkan och inte låter honom komma ut. Men du skriver, du skriver precis det, han har vänt upp och ner på påvetronen, vilket ju är ett bra uttryck. Men du slår också fast att han är inte populär i Vatikanen. Nej, och det är ju inte så konstigt. För Vatikanen är ju i hög utsträckning ett italienskt maktcentrum. Om vi ser till att genom århundraden har ju påvarna nästan alltid varit italienare.
Och Vatikanstaten ligger ju förvisso i Rom. Så att man kan säga att Vatikanen har på sitt sätt alla de fel och brister som också Italien har i sin förvaltning och sin administration. Och här kommer nu en påve från Sydamerika med ett helt annat fokus, kan man väl säga, än den europeiska katolska kyrkan har haft. Och han utmanar ju på ett, liksom, i sin livsstil direkt. Han är som en vandrande provokation, kan man väl säga, gentemot de kardinaler som, ni vet, kanske lite grann har glömt vad de egentligen är där för och mest lever liksom ett väldigt, jag ska säga, ett väldigt bekvämt administrativt liv, kanske snarare än är själasörjare. Du citerar vid ett tillfälle en person som du har talat med som, vad jag förstår, finns inom Vatikanen, och han säger så här: med en jordnära påve och ett kollegialt styre riskerar vi att gå samma sorgliga öde som den protestantiska kyrkan till mötes, det vill säga att bli överflödig och onödig. Hur ser du på den jämförelsen? Det är ju en oerhört, vad ska jag säga, elak och aggressiv kommentar, måste man ju säga. Men det är ju naturligtvis en person som anser att kyrkan ska stå fast, stel och rigid, så att säga, och aldrig flytta sina positioner åt något håll. Jag skulle kanske vilja säga att det kan kanske vara så att den katolska kyrkan riskerar att bli onödig och överflödig om man inte alls lyssnar på sitt fotfolk. Det finns naturligtvis många katoliker, och jag kan också förstå det, i världen som den ser ut, som kanske älskar just det att kyrkan är väldigt tydlig på vissa punkter. Vi anser att abort är fel, vi anser att skilsmässa är felaktigt, vi anser att man inte ska använda preventivmedel. Men det finns ju också en enorm massa människor som skulle vilja se sin kyrka öppnare och mer tolerant. Det finns en massa kvinnor som skulle vilja ha mer inflytande i kyrkan. Det finns en väldig massa homosexuella katoliker som skulle önska att de kände sig välkomna. Och här, det är ju det som Franciscus försöker öppna för, kan man väl säga. Men de här sakerna du nämner nu som ju är kontroversiella, så att säga. Vad gör han där? Vad har han lyckats med där? Han har varit påve nu i 3 år, väl? Har det tagit steg? Ja, det är ju det att jag tror också att man måste liksom ha klart för sig att vi talar om en 2000-årig institution där förändring går otroligt långsamt. Och där påven förvisso är en sorts enväldig monark. Men man kan säga att det enda påven inte får göra är att splittra kyrkan. Allt annat kan han göra. Och det här innebär i själva verket att han är ganska begränsad i sina, vad ska vi säga, hur stort utrymme han faktiskt har för reform vad gäller just doktrin. Men det är också så att påven, som sitter i toppen på denna väldigt hierarkiska struktur, kan sända ut väldigt viktiga meddelanden till sina biskopar och präster när han säger ta emot de homosexuella i kyrkan. När han säger vi måste se till individen. En kvinna som har gjort abort kan ha gjort det i ett förfärligt läge i livet, och det måste vi kunna förstå. Det är heller inte riktigt att skilda katoliker inte ska få lov att ta kommunion, alltså nattvard. Vi måste se till hur det här skedde. Det kanske är en kvinna som har blivit övergiven av sin man och kanske inte alls önskade att skiljas, eller vice versa. Och allt det här tränger ner, och vissa saker har faktiskt också har hänt. Det finns till exempel idag en, det är lite, vad ska jag säga, drastiskt att uttrycka det så, men en sorts katolsk snabbskilsmässa. Alltså nu talar jag om den religiösa skilsmässan, alltså när man annullerar sitt äktenskap. Det tog tidigare väldigt lång tid och var väldigt dyrt. Och här har påven faktiskt stadgat att idag man ska kunna få den skilsmässan, den annulleringen, väldigt snabbt mot i princip en administrativ kostnad. Så att det händer saker, men det är små. Ibland är det attitydförändringar man är ute efter. Ibland gör man, till exempel vad gäller kvinnorna, en kommission som ska sättas upp, ännu inte har satts upp, för att undersöka om kvinnor ska kunna bli diakoner. Och att vara diakon är ju det första steget mot att bli präst. Ingen av oss kommer att få se katolska kvinnliga präster, det tror jag inte. Men man tar små steg i taget, så att säga.
Är det den svåraste? Du har ju ett kapitel som heter Påven och kvinnorna där du är ganska kritisk kan man säga mot det här patriarkala systemet som finns. Är det den svåraste frågan ur ditt perspektiv för påven? Jag tror att kanske på många sätt är den viktigaste. Därför att så mycket jag har lärt mig när jag har skrivit den här boken. Ja. Man lär sig mycket när man läser den också, ska jag säga. Och man får faktiskt plötsligt ett annat perspektiv. Det visar sig till exempel att det är nästan dubbelt så många kvinnor som arbetar i den katolska kyrkan som nunnor och lekmannanunnor än det är män. Om ni räknar ihop munkar och präster så är inte riktigt dubbelt så många, men vi talar om ungefär 400 000 präster och munkar och 750 000 nunnor och lekmannanunnor. När man talar med kvinnorna i den katolska kyrkan, jag har ju, ni vet, turen att skriva en sån här bok i Rom, där har jag ju en väldig massa experter och människor som är väldigt nära kyrkan, så säger många av dem, för jag ställer då, som protestant ställer jag omedelbart frågan, ja men det här med kvinnopräster, då säger de, det är inte så mycket det är allt det andra. Det vill säga att det är precis som om vi inte fanns. Man lyssnar inte på oss, man tar liksom inte lärdom av våra erfarenheter. Vi arbetar, många nunnor är ju tyvärr faktiskt nästan hushållerskor till präster. De städar i kyrkorna, de lagar mat och så vidare. De hjälper prästerna som någon sorts hemhjälp. Och sen har vi ju också nunnor som arbetar ute i alla världens länder, ibland i de väldigt svåra villkor, som verkligen hjälper och stöder, inte minst kvinnor, verkligen skyddar kvinnor i utsatta situationer. Och det är ju naturligtvis liksom i längden explosivt om man inte lyssnar på denna stora armé av liksom fantastiska medarbetare. Så jag tror faktiskt att om de här kvinnorna bestämde sig för att helt enkelt resa sig upp och säga, nu räcker det, nu vill vi verkligen få liksom synas och märkas mer, då kanske förändring också kommer snabbare. Men det är ju detta som, det känns ju som att det är det man är allra mest rädd för på något sätt, att lämna ifrån sig makten. Men hur uppfattar du påvens hållning i den frågan? Är han lika öppen där som han är i andra frågor? Påven har ju vid flera tillfällen sagt att han anser att kvinnorna måste få en viktigare roll i kyrkan. Och han har också gjort, ni vet, vi talar om justeringar liksom, men till exempel i kommissionen där man ska handskas med, att där kyrkan ska lära sig att handskas med pedofili, är det flera kvinnor och några av dem kommer inte heller ifrån den katolska världen. Det finns också en väldigt, vad ska jag säga, väldigt nästan som en sorts akademi, teologisk akademi, där han nu har släppt in flera kvinnor. Och kvinnor får ta plats i de olika påvliga, vi kan kalla dem för ministerierna eller departementen. Så att det är lite i taget. Men det är också det han säger, där har vi det igen, att en påve kan välja att hålla moralpredikningar varje gång han visar sig för människor. Som ju Benediktus den 16:e gjorde i rätt så hög grad. Och en påve kan säga som Franciscus, kyrkan ska vara som ett fältsjukhus efter ett slag. Alla är välkomna. Och kommer du in och är dödligt sårad, så inte tänker jag fråga, dricker du för mycket, röker du för mycket? Nej, jag tänker försöka hjälpa dig. Att alla vet, säger Franciscus, vad kyrkan, den katolska kyrkan, står i frågor som abort, skilsmässa, preventivmedel, dödshjälp. Det är inte det vi behöver tala med människor om. Vi ska vara själasörjare. Det finns en formulering i hans, med tanke på det du säger nu, i hans miljöencyklika som finns i pocket faktiskt numera, om klimathot och ojämlikhet, där han säger verkligheten är viktigare än idéerna. Ja. Skulle du kunna sammanfatta? Ja, på många sätt. Och jag tror liksom också att man måste, för ibland får jag frågan på vilket sätt skiljer han sig från sina företrädare. Och i doktrin så tror jag inte han skiljer sig särskilt mycket. Men det är ju liksom själva grunden. Det är ju det som är kyrkans lag. Men sen kan man ju välja att tolka denna doktrin. Och hur man så att säga ska förhålla sig till människorna i kyrkan. Och det är där, enligt min uppfattning, den stora skillnaden är. Du skriver ju om den här encyklikan också i din bok ganska ingående, och det finns ju formuleringar i den som skulle kunna beskrivas som
ja, vänsterpolitiska faktiskt. Han attackerar konsumism, han kritiserar de som tror att marknadskrafterna kan lösa fattigdomsproblemen och miljöförstöringen. Han skriver till exempel om marknadskrafterna att deras uppförande visar att en maximerad profit är nog för dem. Mm. Hur politisk ska man uppfatta honom? Ja, det är ju det att en påve får aldrig vara partipolitisk. Han kan ju liksom inte deklarera jag hör till det här lägret eller till det här. Men å andra sidan, som en ledare för 1,2 miljarder människor i hela världen och en ledare som sysslar med andliga frågor, vilket ju innebär att man faktiskt också hela tiden vidrör viktiga etiska frågor, han blir ju på något sätt också en politisk person. Och en teolog jag talar med, därför att det här är lite kontroversiellt, ska påven vara ute i världspolitiken och så, han säger, ja, men det är självklart att han ska vara det, för det visar ju att kyrkan är levande. Och det som är lite lustigt är att han uppfattas ju, framförallt i USA, men också i västvärlden, som en, ja, en vänsterman. Ja. Medan han i Argentina har lite rykte om sig att han har tillhört högern. Själv säger han att jag tillhör inget politiskt läger. Jag står på de fattiga sida. Ja, man kan ju säga att på sitt sätt så är ju socialism och kommunism en sorts politisk variant av kristendomen egentligen, faktiskt. Ja, det är ett teologiskt statement där som vi inte ska fördjupa oss i kanske. Men, det är ju ändå intressant det här du säger, att det skiljer sig väldigt mycket hur man ser på honom i Argentina. Att han för där, och där har han också en historia som fortfarande diskuteras, huruvida han var allierad med makten under militärdiktaturen. Ja. Hur ser du på det? Vad vet du om det? Och det där är så svårt. Jag tror att under det där så kallade smutsiga kriget så fanns det ingen som kan det finns ingen som kan resa sig upp och säga jag gjorde bara gott, jag gjorde bara ont. Det var väldigt svårt, tror jag, att agera. En väldigt, väldigt svår period. Och påven, alltså, han är 36 år och han har precis valts till ledare för jesuiterna i Argentina. Han valde att inte ta offentlig ställning för någon sida. Och det är det bland annat han har blivit kritiserad för. Och samtidigt kan man ju säga att det var det enda sättet att kunna hjälpa människor. Därför hade han tagit klar och tydlig ställning mot diktaturen, då hade han stängt dörren till vissa kanaler som han faktiskt använde för att hjälpa människor. Så att det är en sida av saken. Och det är verkligen så att han har hjälpt väldigt många människor. Det finns en italiensk journalist som har skrivit en bok som heter Bergoglios lista, La lista di Bergoglio. Han heter Jorge Bergoglio som vanlig människa. Och där just olika människor vittnar om hur han hjälpte. Och det är väldigt spännande läsning, kan jag säga, i boken om hur jesuiterna, Bergoglio, men också alltså jesuiterna, ja, som orden, så att säga, hjälper människor att gömma sig på deras skolor, klär dem till präster, ger dem falska dokument, identitetshandlingar och flyr med dem. Och en av dem, det var just Carlos, ja, som vi träffar imorgon också. Det finns en historia som handlar om två jesuitpräster som faktiskt arresterades och torterades. Och där man anser att påven hade en roll. Så, eller där, låt oss säga där påvens roll inte är glasklar. Men jag vill nog ändå försvara honom där. Och säga också att när jag läser om Argentina och talar med människor om den tiden, så känner jag igen Italien i det där hur man på ett väldigt skickligt sätt plockar fram saker som kan smutskasta en politisk eller religiös fiende precis rätt ögonblick. Och att man liksom aldrig på något sätt, man sätter aldrig punkt, utan man fortsätter att gräva i de här väldigt djupa såren, ideologiska och religiösa. Men det jag kan lova är att det är väldigt intressant läsning på alla sätt och vis, faktiskt. Spännande. Vi ska säga snabbt också bara att om ni vill veta ännu mer om påven, så klockan 12 imorgon i K1 så träffas jag och Kristina igen tillsammans med Carlos Luna, som vi har nämnt här, och även med Carlotto Werkelids som har översatt encyklikan. Då pratar vi ännu mer om det här. Men till slut bara, vad har betytt mest för dig personligen under arbetet med den här boken? Ja, jag tror att
dels har jag lärt mig väldigt, väldigt mycket. Men jag måste säga att jag har också sett kyrkan från ett helt annat håll. Därför att som journalist är man lite yrkesskadad. Det är det att man hela tiden letar efter de kritiska punkterna. Och jag tror faktiskt också att jag har fått anledning att tänka till på hur jag själv fungerar och hur mycket protestant jag är och hur mycket liksom antikatolsk jag har varit på en liksom nästan med modersmjölken. Jag tror att vi är det många här. Alltså vi är liksom lite rädda för den katolska kyrkan och påven och liksom hela och den där maktstrukturen och allt det där. Och så kommer man in och träffar en sån fantastisk mängd människor som gör så ofantligt mycket gott. Och en påve som ju faktiskt, nu har vi inte haft tid att prata om det, men som ju verkligen tar plats i världssamfundet på ett otroligt positivt sätt i migrationsfrågan, i miljöfrågan, i frågan om dialog mellan olika religioner. Så att jag har på något sätt omfamnats av den väldigt vackra delen av katolicismen, alltså den stora toleransen och öppenheten och också sett hur man arbetar i samhället med människor i nöd. Så det har varit faktiskt också en andlig resa för mig, kan man säga, den här boken. Tack så mycket, Kristina. Tack så mycket.